hur man gör en exteriörbedömning. Vi har en lång tradition i Sverige, som i många andra hästländer, att exteriörbedöma våra hästar. Det har varit en urvalsmetod sedan urminnes tider. Sen är det så att exteriörbedömning ger inte allt, men det är en hint för man får en hint om hästens förmåga och lämplighet för det den är avsedd till, och dessutom inte minst att den är sund och hälsosam och kan få ett bra liv genom att den kan prestera med det som vi förväntar oss att den ska göra på ett enkelt och bekvämt sätt för den. Och slinter inte så mycket på hästen. Vi ska försöka peka på lite samband med sådana exteriöra detaljer. De här 3 hästarna då har vi mer som demonstrationsobjekt. De är ju alla 3 fina företrädare för sina raser. Fjorden är ett diplomstor, den hör då till övre kvartilen i sin ras. Likadant med Conemaran. Och Lewells Mountain här är då en mycket bra bruksponny som tävlar den upp på SM-nivå i dressyr, ponnydressyr. Då kan man säga att han var inte gynnad av sin storlek i förhållande då. Han passar inte riktigt in. Han är inte en stor B-ponny, men han måste då han har så goda egenskaper att han kan ändå vara med på den nivån. Det är bra. Det är hur den här ska se ut. Det är inte jag som domare egentligen som bestämmer det, utan det finns alltid en avelsorganisation. Det var en rasföreträdare som sätter upp en rasstandard och förhåller sig till ett avelsmål som man formulerar, och är upp till att försöka få hästar som korrelerar så mycket som möjligt till det. Det finns, man kan säga att det finns 2 sätt eller 2 delar i exteriörbedömning. Det första är individbedömning, som gäller bara individen och dens egenskaper. Så kan man göra något som kallas en avelsvärdering. Väger man in härstamning, framtida avels möjligheter och så. Alltså sätter det i ett system över generationerna. Och där kan man också få använda väldigt mycket statistik. Nu har vi traditionellt och subjektivt bedömt dem hur de ser ut. Och gett ett omdöme om det. Nu kommer en ny form av exteriörbedömning som kallas linjär. Där man är objektiv. Man beskriver hästen i ett stort antal punkter. Man kan ta lång hals, kort hals, lång rygg, kort rygg, hög manke, låg manke och allt däremellan. Och det kommer sedan ut i diagramform. Och så kan man då använda den